det söndag. Oh, trevligt liksom så. Ja, ingen dans idag inte, utan ja, i alla fall bara kvickt och lätt här. Jag la upp en filmsnutt här med att muslimer håller på att ta över världen. För att de, ja, de är glada för att knulla helt enkelt. Och ja, tycker ni då sånt här? Alltså detta är för jävligt. Är det sant detta? Ja, det är det, förstår du. Och varför? Jo, svenska kvinnor väljer att stänga benen. Alltså vi, på ren jävla svenska, vi har för lite sex i detta landet. Vi har rent för lite sex i hela Europa. För kvinnor i Sverige ska vara så jävla självständiga. De ska vara så duktiga. De ska vara så oj, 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 oj. Men de ska vara allt annat än kvinnor. Så till er europeiska kvinnor, säg till för fan och sätt på er en kjol, streta på benen, se till att hitta en kar som är rätt för er. För en jävla massa ungar, så är det snart utjämnat. Och jag vet inte, men jag har sagt det tidigare också för länge, länge sedan. Knulla mera så blir vi flera. Ny slogan som vi använder. Jo, det är bra. Vi har ju en partikamrat faktiskt. Han har varit duktig, han har sett det att göra det 5 gånger i alla fall. Så han har 5 barn. Så han har rättat till statistiken lite grann. Grattis Jocke. Jo då. Det är ju dyrt då, som man säger, jävla unga. Ett jävla ansvar. Så. Ja, själv var jag 4. Ja, eller så. Liksom. Jo då. Nej, men det är väldigt enkelt. Det är, man behöver inte göra det svårare än så. Behöver man vara rädd för att muslimer ska ta över? Så vi har fortfarande lagar och paragrafer som alla får rätta sig för. Vi ska inte ha någon sharia-lagar och så vidare. Här. Och vi ska än mindre riva våra kyrkor och bygga upp en jävla massa moskéer hit och dit för att det ska. Vi har religionsfrihet här i Sverige, vilket gör att man har rätt att utöva sin religion på den platsen som det föreligger anvisning på faktiskt. Så är det, ja. Men knulla mera så blir vi flera. Väldigt enkelt och en jävla lätt teori. Och skönt är det också. Så att, men tusor från Sverige, från Europa. Släpp, sätt på er på string. Väldigt porriga och sånt. Se till att pusha upp tuderna och sånt, så blir det bra. Men släpp på prestigen för helvete. Det gör det. Se till att hitta en kar som kan vara en god far och en god försörjare och så vidare. Så blir det bra. Det är enkelt. Puss och kram, ha en jävligt bra söndag. Sköt om er. Jag vet att jag har ett svulstigt språk. Boan sitter där hemma och ojar sig så. Oj, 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 vad säger han? Ja, men det är så bra. Lungbusse, det finns en plan för allt. Till er andra, all kärlek och all hopp. Ha mer sex så blir vi flera. Ha det gött, hej hej.